med ett gyllene läge faktiskt mot HJK från Helsingfors, Finland. Kolla här. Är det Kacaniklyt? Det blir faktiskt straff som... i den här situationen. Så ut som Kacaniklyt. Med Solbacken där, va? Ja, det var Kacaniklyt som blev fälld. Jajamän. Du ser, det är inget fel på min syn. Nej, bra. Du kan nog gå och titta på bandy fortsättning med rosa boll, Olof. Kolla där, det är ändå rutin att han sätter fram, han har satt fram vänsterfoten där. Ja, den, sen är vänsterfoten där. Han vet att han ska få tackling. Då vet han att han får tackling, då blir han fälld istället för att man får ta bollen. Mm. Och på den här straffen då för Köpenhamn. Nej, räddning av den finländska målvakten, och det är fortfarande målvakternas fel. Han försöker ju ändå vänta ut målvakten och titta vad han ska göra. Doblas räddar. Och det var Cornelius som brände. Han blir ju inte distinkt för fem öre heller. Liksom. Nej, om du nu ska vänta ut målet och titta var han lägger sig, så kan du inte lägga den där han lagt sig. Men är inte det lite roligt att han gör dagens, det? Dagens sanning av... Han väntar ut och lägger den på målet. Han tittar ju verkligen. Jag lägger den där han är. Det är här alla konspirationsteorier börjar. Detta är en spelskandal alltså.